Jag var fireball till jag. Vad fan har du i munnen? Touching down i Kina. All right, allihopa, välkommen hit. Fett kul och jävlar nu att ha er här på kanalen. Välkommen hit. Vi har Dulle i baksätet. Just nu är vi på väg till Gävle faktiskt. Riktigt random. Men det är så att min kära vän Linus, a.k.a. Cyan Cytos, ni kan det. All right. Han ska köra en charity stream hela helgen helt enkelt. Och han frågade bara, fan sa han, kan inte du komma dit jag ska lana nu hela helgen och bara morsa liksom. Så vi bara absolut, så vi är på väg till Gävle just nu. Vi stannade vid Uppsala och köpte ett minneskort i kameran för att mitt minneskort funkar inte som jag hade innan. Så vi är framme om 54 minjati. Om 54 minjati är vi framme. Och om 3 timmar släpper vi merchen, vilket är jäkligt nice. Merchen finns nu ute nu när ni kollar på videon. Så gå in och shoppa loss på stampv2.se. Finns bland annat den här tröjan och lite annat trevligheter. Och kepsen by the way. Kepsen finns också, tjena tjena. Så vet du vad, vi är på väg mot Gävle nu. Vi hörs och ses när vi är framme där. Nu ska jag faktiskt ratta som en dålig, tänkte jag. Nej, jag ska bara. Jag kommer köra lagligt, båda händerna på ratten. Jag kommer hålla hastigheten 110. Vad ska inte du åt där bak? 223 nu. Ja men vadå? Det är 123 här. Touchdown! Jävla, tjena, hej, vi är framme nu. Jag är jäkligt hungrig, klockan är 3 på dagen. Och vi ska ju då träffa Cyan, han är live faktiskt på sin stream. Men vi måste käka någonting innan. Och vad käkar man om man kommer till en ny stad? Jo, man käkar burgare. Men vi vill då till det bästa burgarhaket. Så jag la ut på Instagram, la ut en story, frågade vart hittar vi den bästa hamburgaren i Gävle. Och nu är det egentligen, man får gå in och kolla vilka som har kollat den. Nu kollar vi vad vi har fått här för svar. Långt in i min trånga källare skrev någon. där hittar du den bästa början. Någon skrev, kom till Sundsvall. Men alltså, vad fan? Bro Burgers. Bro Burgers. Okej, okay, nice. Bro Burgers. Okej, okay, jävlar. Bastard. Men Bastard Burgers, fy fan, det är Stockholm. Det är ja, det där finns i Stockholm också. Ja, okay, bro nu, det var någon som skrev bro Burgers. Det är Bastard och det är Bro Burgers. Vi tar, det är mycket B där. Ja, det är mycket brother. Så vi tar, vi går runt och letar lite. Så ses vi när vi är på något nice eller burgerhak. Ja. Vad suger du på? Förlåt. Jag var fireball till jag. Vad fan har du i munnen? Han tog det från en fucking burk. Jag hittade en gas, jag tog upp det. Det är så här samma Visby liksom, kolla. Jag söker på Bro Burgers och så bara öppna 17. Det är bra om ni skickar någonting som är öppet. Ja, skicka något som är. Det var förra gången också. Nej, vart var det? Det var Charlies i Malmö. Alla bara dra dit. Så bara kollar jag. Stängt bara på måndagar. Vilken restaurang har bara stängt på måndagar? Alltså är riktigt vänt. Ja, de har öppnat 17. Jag tänker inte vänta 2 timmar. Minjatas. Då är det väl Bastard? Det blir nog en Bastard alltså. Men det finns i Stockholm. Men jag dock bara käkade en gång. Det var typ 2 år sedan. Ja, vi käkade. Vi drar till Bastard Burgers. För det, eller det kanske också är stängt. Jag vet inte. Tjena. Right, allihopa. Vi har fått början. Vi beställer faktiskt en... Eller jag har inte ens räckat vi här inne. Nej, senast vi räckade var vi på stan nu. Tjena. Vi drar till Bastard Burgers. Vi är här. Vi har beställt 3 stycken Luleåburgare. 2 stycken med enkelt kött, de är till Daniel och Julian för de är lite ja, mindre så att säga. Egentligen är de äldre än mig, men ja, tjena. Tack. Sen har vi då en sån här rackare, det är också en Luleå med dubbelkött. Så vi har faktiskt 240 gram på den här rackan. Och det är jalapeno koriander dressing ungefär, om jag har fattat det rätt. Och jag älskar det, så det här blir intressant. Det här kan vara, alltså det här är en stadig pjäs när man håller den. Det man då gör är att man river upp lite lätt här. Du kanske har lite mer smak på din osäff som jag tagit till köttbit, jag vet inte riktigt. Men vi har grejer här. Ska vi skåla eller vad ska vi bara köra? Nej, vi skålar. Vi skålar, kanske har vi skålar. Skål på den koningen. Det här var faktiskt fina aromer. Är det? Ja. Oh, jävlar, vänta, det var perfekt stark. Nu? Perfekt stark. Nej, oj. Ja men det ska ju se ut, du är fin. Kolla, så här ska man se ut om man äter en burgare. Är du inte kladdig, du har gjort någonting fel. Då äter inte du tillräckligt. Brödet var lite sådär, eller? Vad känner du? Ja. Men det var ändå, okej, jämför det här och Amsterdam. Då är det här en guldgruva. Oh ja. Det här är kvalitet. Amsterdam var sämst. Okej, det var faktiskt jäkligt gott, jag ska inte ljuga. Jag ska vara helt ärlig, det var riktigt bra. Brödet, jag vet inte vad, det ser så här. Som att det ser ut som brödet är så här vattnigt. Vet du vad jag menar? Ja, lite vattnigt. Ja, brödet borde vara lite vattnigt. Som att det ligger en deg typ, så här, man känner en deg. Jag vet inte fan. Med skit i. Allt annat inuti var jävligt gott. Ja, vad tycker du då? Var din början god? Jag har inte ätit den, jag väntar på att vi ska lägga ner kameran. För dröm. Vi väntar på att vi ska lägga ner kameran. Jaha. Stäng av kameran. Stäng av kameran. Vi är på väg till Saja nu. Vi ska hälsa på honom.
jag vet inte vad en fågel kan ha viskat i mitt öra. Vänster tror jag, eller var det högra? Sajan har löst en dator till mig så jag kan gamea på där borta också. Vilket kommer bli sjukt nice. Början har varit riktigt bra. Och skön personal där, så det är så jävligt nice. Bickan T-boys som jobbar här, jävla kungar. Satan vad mycket konungar det är i den här staden, om man säger så. Folk langar bickor höger och vänster. Och folk bara, hej Sante, vänta. Så det är kung, jävligt kul faktiskt. Hej, jävlar. Hallå, vänta. Tjena gammal, hur bra är det? Ah! Kolla på Nillen. Kolla på Nillen. Nej. Hej, tjena. Saja. Jo. Tjena. Nu är vi här, nu är vi på plats och jag ska faktiskt spela ett CS-game med de här två grabbarna. Eller nej, vi blir fem va? Ja, vi blir fem. De två är unranked. Ja, är du duktig på CS? Klart som fan jag är duktig på CS. Det är ingen snack. När spelade du senast? Det var en väldigt bra fråga. Det var länge sedan, men jag kan ja, spela det bra. Det som händer då är att jag antar att det är båda ni som kör en charity shield då. Ja. Ja. Yes, vi tillsammans. Och berätta lite, vad händer? Nej, alltså vi är en lokal. Alltså, vad heter det? Teknikparken. Så vi ska liksom streama här från fredag till söndag. Och bara, gör challenge. Giveaways och allt gött liksom till Barnkastfallen. Och det här är liksom charity stream, så alla pengar som doneras under helgen till en stream går till vad var det, Barnkastfallen va? Yes. Ja. Ja, men det är fint. Det är snyggt gjort. Alltså okej, jag kommer till bilen nu. Så ser jag bara, jag har fått en p-bot. Så bara ser jag, ligger en Nocco Tropical här och en checka. Vad står det? Checka Instagram, all gott. Give. Jeverhamn. Ja, skriver King Kong, kung är du. Hej, tack så fan. Tjena, tack så fan. Tjena. Touchdown i Kina, på Kina. Nej, jag skojar, det är Kina. Tjena, vad gör vi här? Vi drog en roadtrip, vi tog kastapilen. Ja, exakt. Så vi, faktiskt så tog vi bilen hit hela vägen. Så vi är i Kina faktiskt. Och ja, här är då, vad är det för något? Kinamuren, exakt. Man kan gå runt hela Kinamuren. Helt ärligt, vi är faktiskt i Sverige. Ja, vi är i Sverige. Jag vet, du tog en nap och sen vaknade du upp och du trodde vi var, jag vet. Nej, det här är faktiskt en jäkligt coolt ställe. Dulle sa att vi skulle svänga in här. Ja, vad ska vi säga, lite hotell, restaurang och lite ja, hotell, möjligt. Restaurang och lite allt möjligt. Så det är jäkligt sjukt, det ligger mitt ute i ingenstans, ja, i en skog. Mitt ute i Sverige, någonstans här. Så det var på vägen hem till Stockholm faktiskt. Vi har då lämnat jävla för som du förstår. Men ja, jag vet inte riktigt. Vi klipper med någon bild till Instagram eller någonting. Arigato. Förlåt, det är fett jävla äckligt. Det är läskigt. Alltså de spelar sån här musik nu. Det är helt stängt här. Kom in här. Det ligger mat kvar. Då vet man att man äter mat på tallrikar som är lite i två dagar. Men alltså, jag fattar inte. Det är stängt. Och det är så här, det är en restaurang och så är en klädbutik i samma lokal. I samma. Och så spelar de så här läskig musik. Ja, det är jätteläskigt. Nej, grabbar, vi drar härifrån. Vi drar till Stockholm nu. All right, allihopa. Nu är det en annan dag. Ny dag, nya möjligheter. Vad händer? Det är faktiskt söndag idag. Är det söndagsångest? Jag vet inte. Nej, jag tror folk har höstlov nu. Jag är inte helt säker på det. Men så det vi ska göra nu är att vi är på väg till typ mataffären. Ska handla lite grejer så här. För jag ska göra egen pasta nu, tänkte jag. Och vi har så här en pasta-grej hemma. En maskin. En riktigt så här old school. Jävel verkligen. Så man kan liksom veva ut egen pasta. Man måste bara göra liksom själva degen själv. Och då måste man ha ägg och någon skum jävla havrefrön eller vad det var. Jag vet inte vad om jag läste fel eller rätt eller vad det nu var. Man skulle ha lite ingredienser för att göra den här degen. Och sen är det bara börja kavla ut pastan helt enkelt. Och jag ska göra lunch idag med egen pasta. Snyggt, hur? Okej, nu ska vi då handla lite durum vetemjöl senare. Sen behöver vi lite ägg också. Så ja, jag tror det var ägg hemma, men de kan vara gamla så jag vågar inte. Nu har vi köpt lite King Kong grejer här. Jag tror det kan bli riktigt nice. Dock är lite så här bara okej. Nu gör vi pasta, men vad ska vi ha till pastan? Jag tror inte vi har så mycket att leka med hemma, men säger så. Någon sås, något kött, lite protein. Jag ska köra, nu kör jag faktiskt. Men vad säger vi? Vadå? Nej, skitsamma då. Nej men tjena. Välkommen till Samuels kök. Samuels matskola, kan man säga så. Vi har mössan på oss så att vi inte ska droppa ner en massa hårsån och fudelutter i våran mat. För det vill vi absolut inte göra. Men vad är nu det viktigaste innan man börjar pilla på alla olika ingredienser och apparater och allt vad det kan vara? Jo, tvätta tassarna. Häng med. Lite Halloween-grejer, lite pumpor. Det är ju då Halloween nu faktiskt. Eller, det är så jävla mycket snack om det. När är det egentligen Halloween? När firar man det?
Det är då 31 oktober, men här i Sverige verkar man då fira Halloween varje dag hela oktober. Man ser ju de här Halloweenfesterna från 1 oktober till 31 oktober. Men 31 oktober är faktiskt Halloween, så ni som håller på att tramsa runt er redan nu, vad gör ni? Det vi ska göra är egen pasta, jag har faktiskt aldrig gjort det innan. Det här är en apparat jag har att leka med. Följ med, vad fan gör den här flaskan här? Det här är en apparat som är faktiskt 25 år gammal. Det här är riktigt good old shit. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Vi har den här faktiskt. Här är kartongen då. Så det här är riktigt så här. Den ska tydligen vara bra grejer. Vet inte riktigt vad den gör i det här hemmet. Men jag tänker vi använder den och kollar vad den går för helt enkelt. Så det vi då har, som vi var köpte innan, det var lite durum vetemjöl från svenska åkrar. Säkert från Adrians åker i Vällingen. Men ja, vad vet jag. Yes, jag tycker väl att vi bara sätter igång. Tera, vet du hur mycket som den ska ha? Jag kan det här. Men säg bara vad jag ska göra sen. 6,5 deciliter durum. Vet jag, alltså jag har aldrig talat om det, men ska vi hela den stod helt gömd också. Ja, det stod helt verkligen gömd. Det här är typ så här gud, det är som vaniljpulver typ. Man kan faktiskt baka det själv och lägga det här och göra det lite ännu mer så old school, men då måste man hålla på och knåda, hålla på så där, jobba med händerna och fingrarna. Det blir som ett gympass nästan och det orkar inte jag med. Så därför drar vi bara in allt i en maskin, för det är så smidigt liksom över tiden. 6 hela ska det vara. Ja, det där var en hel. Då är vi uppe på 3 stycken nu. Hej, hej, ho, let's go. Dags för 4 stycken ägg. Frukostägg står det här. Är det här frukost? Nej, det var faktiskt lunch. Så, ja, herregud. Yes, 4 stycken sån här. Ja. Ja. Så, bra. Ja. Kör vi det fjärde. Är ni med på den här rackarna? Ja. 4. Sen ska vi tvätta tassarna igen. För då har man lite ägg och äckliga grejer. Då ska vi egentligen bara göra vår grej. Och vad är vår grej egentligen då? Yes, det är... Den här kan inte du. Den här kan jag visst. Nej, sluta. Visst är det här. Nej, sluta. Det är ju redan fel. Oj, jag har den orkig. Den här maskinen är också extremt, extremt gammal. Lika gammal. Den här är nästan lika gammal. Om jag ska vara helt... Jävlar vad det låter. Ja, det låter som om jag vet inte vad. Nej, låt oss se på det här nu. Nej, men vänta. Nej, men Tera, vad ska du göra åt det här, helt ärligt? Jag har gjort det förut. Va? Jag har gjort det förut. Nej. Mm. När då? Hemkunskapen. Ja. Det jag funderar på att hälla ut allt här. Det jag tänkte göra. Vänd upp och ner på den. Ska jag bara köra här, allt här? Oj. Åh, nej. Oj, nu flög du upp lite. Fan, det luktar häst. Det känns väldigt torrt det här på något sätt. Men jag tror att det här är... Hur mycket ska jag egentligen knåda det egentligen till? För det är ju lite deg här. Men sen är det väldigt mycket smulor och grejer också. Okej, allihopa. Jag har 2 styckna bollar här nu. Och så har jag lite smulor i mitten här. Och jag vet inte riktigt. Ja. Du har inte tvättat händerna. Jag har gjort det 2 gånger om. Ja, okej, bra. Det där får duga. Ja, det här eller? Duger. Ja, det här duger. Okej, bra. Ska vi testa den? Vi testar den. Jag känner att den här rackan, eller det här degen här i mitten, där kan man ta ett smakprov. Fan, vad äckligt. Vi smakar Dats Anton. Nej, det gör det. Ja, det gör fan det. Kaggen. Det smakar lite kagge. Det är helt ärligt. Det smakar verkligen ingenting. Nej. Det smakar ingenting. Vad sjukt. Du vet när folk brukar säga bara, nej men... Det smakar ingenting, men så smakar ändå någonting. Det här var definitionen av ingenting verkligen. Nej men jag svär på allt, testa. Det smakar ingenting. Det är dags. Nu har vi då lagt en liten deg här uppe på så här då. Jag tror vi skulle behöva lägga över hela till där. Men den kommer bli typ utpressad tror jag, för den är ganska tjock. Ja, jag vet inte riktigt om du har gjort det. Vi testar, och så kör vi egentligen bara här. Nu ska det bli... Du får ju pressa ner den själv också. Nej, Samuel, det är fel. Vadå? Det ska inte bli sådär. Vad gör jag då? Det ser ut som ost. Va? Det ska inte ska bli en sån här platta. Ja, men vad ska jag göra då? Om det är någonting jag kan, då är det fan att hänga i köket alltså. Så. Och pressa ner den. Pressa ner den sådär. Men jag skiter lite i hur saker och ting ser ut. Det är fan smaken som är det viktiga. Alltså, det är nog det värsta jag sett. Det blir ost. Är det för torr typ? Du är säker på att vi ska ha så här lite ägg? Sådär ja! Okej, nu har det gått typ kanske en kvart 20 minuter. Jag tog en hämta mamma. Vi gjorde till en fel. Vi skulle ha 2 ägg till. Den här degen blev alldeles för torr. Vi kollade i den. Hemlagat pasta. Ja, fuck den. Okej, vi kollade i den boken i alla fall. Och så såg vi att shit, vi gjorde fan fel. Så det vi skulle ha gjort från början var att vi skulle ha 2 ägg till. Så vi lägger i all deg igen. Den här doppade lite vatten. Ja, det här är
jag vet inte om det här kommer bli bra alltså. Helt ärligt, matlagning med Samuel alltså, shit. När fan ska jag släppa min egna kockbok alltså? Alltså har du tänkt på, alltid när jag ska göra någonting matgrej på YouTube ska alltid bli något fel i mat. Det är alltid någonting som ska fucka upp det. Det kan aldrig bara gå bra eller doppa lite vatten såhär, garvar. Ja men vad fan, jag gjorde ju det. Det är lika bra att vara ärlig med vad man har gjort liksom. Så det var nog därför den här inte funkade förut, för det var så jävla torrt. Men jag gråter typ, jag skrattar med. Okej, men jag tänker så här. Så där och så kör vi väl bara. Jävlar vad de flyger runt där. Shit, vad gör du nu? Åh, blöt den är. Ja men, oh. Han är blöt. Ja men det är nice. Åh, jävlar vad blöt de var. Tjena, tjena. Välkommen till en video på kanalen. Glöm inte att lämna like och prenumerera om du är ny här. Varför inte Sveriges unga mästerkockar hört av sig till mig? Eller är jag ung fortfarande? Nej, alltså den är för tjock nu. Jag får ta ut för handen. Åh, jävlar, den ryker. Dra ut den. Åh, jävlar vad den ryker. Dra ut sladden, dra ut sladden. Åh, fy fan vad bränt det luktar. Den dog. Den här är fan 25 år gammal här verkligen. Nej, spring ut med den. Spring ut med den. Spring ut med den. Ta tag i den. Den ryker, brinner i den. Jag måste ta tag i pastan först. Vad fan, jag fått upp den? Eller, vad fan? Så. Jävlar, jag bara känner en hård jävla klump här inne. Det här är fan snuskigt. Alltså, kolla, det är fast när jag är. Alltså, vad fan är det här? Hej allihopa, nu har vi stått här kanske en och en halv timme. Jag kommer ingen vidare med det här. Så ska men jag har gjort det här. Ja, får se, visa tallriken. Det där är ändå nice. Så det är ändå ganska kingen om man ska veta här. Nej! Alltså vad gör du? Oj, men det är lugnt. Jag, det går. Men Samuel, alltså seriöst. Vadå? Du förstörde all min pasta. Ja, men du har ju en till där. Ja. Mamma håller på att göra pasta nu åt oss. Så vi ska ta där. Hon tyckte vi var så dåliga på det här. Ja, får lite hjälp av ett proffs så att säga. Så det här vet jag inte riktigt vad som händer. Min pasta i. Ja, Telos pasta är i. Okej, efter mycket krigande. Nu tänker ni säkert så här, okej, ni tog degen ner, morsa gjorde. Men så är det faktiskt inte. Theo här har suttit och krigat den nu i typ en halvtimme. Om inte mer. Från typ en sån här dålig deg. Från den där degen. Det här är den första degen vi gjorde som vi misslyckades med. Han tog den och lyckades göra riktig pasta av den. Det här ska vi nu koka. Så vi håller på att värma upp lite vatten här. Det är alldeles strax klart här. Ja, så han har då strimlat pastan. Här då, och vevat ut den med den här. Du bara satt där med helt chockad. Ja, jag satt där. Jag var helt chockad, jag fattar inte hur han lyckades med det här. Jag vet inte hur det här kommer smaka. Kommer det bli gatt? Är det någonting att hänga i julgranen och tjoa och kimma för? Hur länge ska man koka det här? En till två minuter. En till två minuti, all right. Det här ska bli intressant, så jag vet inte riktigt vad vi käkar här med. Är det bara pasta och... pasta? Jag kan komma och laga mat till fyra nyhetsmorgon. Ja, helt ärligt. Kan inte vi få komma och laga såhär... Nu kokar det. Ja, nu kör vi. Yes. Yeah, let's pop this shit. Oj! Lugn och na. Oh, jävla fan. Ej, min kamera är helt jävla king nu. Ketchup också. Nej! Ketchup! Ja. Aldrig! Ska vi äta det så här? Ja! Ja, nu ska jag testa din pasta för att se vad jag tycker. Jag ser en helt ärlig review. Det ryker ju som fan och det är massa konstiga kryddor här. Jag gillar inte kryddor jättemycket. Om man ska vara helt ärlig. Jag gillar den här saken. Nätty. Ja. Okej. Vad hård det var. Hård. Det här var typ gott, helt ärligt. Det här var nice. Alltså visst, det var lite hårdare, men den är mycket tjockare. Det känns exklusivt. Det här känns väldigt exklusivt på något sätt. Jag vet inte varför. Det här känns som när du... Jag vet inte vad. Det känns som typ Klein's Kitchen typ. All right, nu ska vi köra mammas steg här. Det här blir ett... Ta inte hela. Inte hela, okej. Okay. Ta typ lite. Det här ska bli spännande, för den här degen ska tydligen vara bra. Hur mycket av degen ska jag ta då? Jag tar typ halva. Såja. Det där är sjukligheter. Såja. Någonting i den stilen. Nu ska vi ha bättre pastasås. Oj, vadå pastasås? Det är tomatsås. Men det blir pastasås. Ah, okay. Vi kokar här och... Alltså vänta, får vi bara ta en sekund och kolla på den här pastan? Det är jag som inte tycker. Yeah.
Yeah, he's in the house. Yeah! Du kör vi den här, pastan. Let's go! Och jag vet, vi gjorde ju pasta innan och vi käkade Teos innan, men det är då rond nummer 2, så kollar vi ifall vi kan göra den här bättre. Vilket jag tror kommer bli mycket bättre, eller vad har vi för känsla? Jag tror det. Det här blir nog, jag tror faktiskt det. Jag manglar pastan då känns det bra. Ja, du manglade den, du bara, ja, king. All right, då sitter jag här då. Ja, men tack så mycket för den. Det här är helt 100% hemmagjort då. Antar jag. Då ska du testa lite pasta med tomatsås och lite... Vad har du lagt på den till där? Oregano tror jag och parmesan. Ja, det ser faktiskt gott ut. Lite italienskt här. Ja, med hatten och grisa ner sig ordentligt här då. Eller behöver man inte göra kanske. Men okej, får vi se om det här är godare än första rundan om man säger så. Nu har inte jag någon vatten här, så om det är skitvarmt nu då dör jag. Men skål på er allihopa. Ser ni aromerna? Ryker och har sig. Det var bra! Tack. Det här var bra. Alltså utan att överdriva till det här var riktigt bra gjort. Tackar. Jag tycker det var bra. Så jag har ju typ gjort 90% av videon alltså. Vad har jag gjort då? Du har legat i soffan där borta. Men... Du gav upp. Du behöver inte säga det här i videon. Folk kan ju tro att jag har varit med och gjort. Ja. Nej men jag tycker det är nice. Det var lite så här smal pasta och lite tjock pasta, blandning. Samuel och matlagning, vi går inte hand i hand. Det är inte som fisken i vattnet liksom, om man säger så. Handen i handsken och allt möjligt. Jag vet inte, men det var kul att testa på det här. Och ni kan jättegärna kommentera någon ny matlagningsgrej ni vill se mig försöka göra. Ja, avancerad i alla fall. Ja, kommentera alltså grejer jag borde göra en matlagningsvideo av eller någonting. Alltså det kan vara avancerade grejer eller simpla grejer. Jag vet inte. Det är kul att laga mat, men det här var en ny grej och jag tyckte det var riktigt svårt. Jag fick ett recept att följa först av mamma och Theo. Och det var ju tydligen helt fel. Det var ju ja, det där första. Det därför degen blev så konstig och allt blev skumt från början. Det var inte mitt fel. Så ja, nästa gång då ska jag, jag vet inte vad, kommentera grejer i alla fall. Och glöm inte, följ mig på Instagram också. Sampe vet du inte där. Och sen får ni gärna pausa videon, lämna en prenumerant på kanalen. Och like och allt möjligt. Det är så mycket grejer man kan göra för tiden. Annars tror jag nog att jag bara smäller upp 2 bickor och tackar för den här videon. Så skål på er och god jul och gott nytt år.